Det här är riktiga racinghojar. Amarillo. Aprilla står det. Nej. Amarillo. Vad verkar du ha fastnat för, Morgan? Den här tycker jag är häftig. Jag kanske skulle köpa en motorcykel jag med. Ska jag ha tung MC eller lätt MC? Jag vet inte. Du får väl ha en tung MC i och med att du... du kanske inte är så lätt själv, menar jag. Då behöver du en större motorcykel. Men du kanske blir lättare sen. Det är ju inte mitt mål. Nej.